Rick Abricius, kampanjchef för OS Paralympics 2026. Hur känns det att vara här på Parasportgalan? Det är en stor ära att vara här, för att Parasportgalan och parasporten generellt är en stor inspiration för oss i arbetet för att få vinter-OS och Paralympics till Stockholm och Sverige 2026. Så att det här är en glädjens kväll. Ja, hur stor del skulle du säga att parasporten har i den ansökning som ni nu har gjort inför 2026? Ja, de har så här stor del, så att vi är helt i samarbete, och vårt mål är att det här ska bli det bästa vinter-OS och Paralympics någonsin. Och vi har ju ett arv, 50 år sedan kommer det bli, sedan 1976 när vi hade första vinterparalympics i Örnsköldsvik, och jag var där som 8-åring. Tack så hemskt mycket och ha en underbar kväll. Tack för det.